sig in i mitten, får bollen också. Och får, så gör man det här i andra halvlek. Tabelletan Elfsborg, Elfsborg som alltså åker till Kalmar och vinner med 4-0. Och till Stockholm och Tele2 vinner med 4-0. Och kommer hit. Tar ledningen. Och skjuta in i mål! Oj, vilken start! Det är inte folk på den här bollbanan.